Av jord är du kommen, och jord ska du åter bli. Så jag planterar ett nytt frö där du ligger för att låta solen ta fram din blommas rätta färg den här gången. Alltid exkluderad. Till och med när vi skulle handla på Konsum. Alltid förföljd, misstänkt, så du blev skyldig. Du blev skyldig att bevisa att de hade rätt. Och jag vet att folk kommer att säga att det var du själv som vägde din väg. Men de har inte haft våra diskussioner om frihet. Om hur hjärtan sprättas upp för att aldrig någonsin sys ihop igen. Om hur framtiden blir ett minne blott. Föräldrar, barnlösa, barn, ofödda, kärlek, lämnad, obesvarad. Det är det här som livet vare sig vi är vinnare eller förlorare. Låt mig gå, för du vet att det är svårt. Ta sig fram med en boja runt sin fot. Andas lugnt, glöm mig inte. Jag vet att du inte hör mig nu. Och kanske är det bra, för du sa att det här inte var poesi. Och jag förstår varför. För du var poesi. Så många lager, för mångfacetterad, komplex, för vacker för att brytas ner till ord. Vet du, de lyssnar nu. Och jag gör så gott jag kan. Är det här som livet vare sig vi är vinnare eller förlorare. Låt mig gå, för du vet att det är svårt att ta sig fram med en boja runt sin fot. Andas lugnt, glöm mig inte. Jag läser till dig som om du fanns. Som om jag en sista gång skulle få äran att göra dig stolt. Som om jag skulle kunna gå av den här scenen och du skulle omfamna mig och säga tung. Och jag skulle inte förstå om det var en komplimang eller brist på åsikt, och skulle istället börja prata om att jag glömde plocka min musche för att ha någonting annat att prata om. För vi var inte såna. Såna som jag önskar att jag var mer som. För din mammas skull. För din pappas skull. Dina barns skull. För min egen skull. För det blev vi som blev kvar. Tack.